Hej och välkommen till dagens avsnitt på DDG Realms. Hej, hej. Idag ska vi fortsätta bygga det huset som du nästan har byggt klart, ja. Ja, det här så att du får börja tänka om. Det där huset som du nästan har byggt, det är ju bara taket du har gjort det. Ja, det är insidan som räknas. Mm, det så säger alla människor som bygger fula hus. Bygger fula hus. Vad ska vi göra detta? Ska vi fylla den med kistor eller? Vad ska, ja, vi... Det var, vad det ska var... vi göra detta? Ja, det var väl tanken eller? Gud vad det ekar här hemma, jag vet inte. Jag vet inte. Har du tagit ner alla dina tavlor? Ja, det har jag faktiskt inte själv. Men vad skulle vi ha i detta huset? Det var väl kisthus där? Är det här huset här? Det där? Ja, har du inte en aning. En skriv chant i kommentarerna! Nej, vi kan göra det till en chantinghus. Det var en chanting table hus va? Ja, kanske. Kanske. En enchantinghus. Jag tror det, jag ska fan bygga till en enchanting table bara för det. Vad behöver vi till en enchanting table? Vi behöver en bok. Yes, vi behöver diamant. Obsidian. Yes. Vi behöver, jag sitter fast. Är det därför vi hade fyra obsidian kanske? Vi har fler obsidian. För att DDG var här och prankade oss. Ja, just det. Ja. Vi behöver... inte säng, vi behöver en bok, behöver vi. Jaha. Vad behöver vi mer? Två obsidian. En diamant. Eller är det två diamanter? Nej. Jag tror det är bara en. Det tror jag. Jag kommer inte riktigt ihåg. Nej, det gör faktiskt inte. Nej, det gör faktiskt inte. Vi ska se här. Två böcker, en bok. Två böcker, en bok. Två, är det tre obsidian eller en, två obsidian? Det är väl två obsidian och sen något i mitten där va? Jag kommer inte ihåg. Vänta nu, ska vi se här. Det känns som att det är en bok och diamant. Vill du att jag ska Wikipedia åt dig? Det vill jag inte, jag ska testa själv. Okej. Okay. Jag kan själv faktiskt. Joakim kan själv! Boba klubba! Joakim! Nej, men brödrost! Okay. Vi behöver en bok! En bok? Ja, eller läder. Eller en läder. Men har inte DDG en massa kosor då? Fasiken också. Då kan vi inte göra en enchanting table. Nej. Nej, ja, då blir det inte. Nej, ja, det blir inget avsnitt då. Hej då! Då lägger jag mig här igen. Deprimerad. Åh nej, jag tar och gör lite kister till kisthuset istället. Det låter bra. Jag har fortfarande en map här av någon anledning, jag inte riktigt vet varför. Nej, det är fortfarande från den när vi skulle... Den tillhör ju staden, så att säga. Det tror jag. Nej, jag vet. Det gör det, ja. Ja. Hur många stugor behöver vi, tänkte säga, med kister? Massor! Massor. Sen behöver vi trap chests också. Mm, så vi kan sätta bredvid varandra. Ja, det... Eller bredvid varandra. Bredvid, ja. Bredvid varandra. Ja. Ja, vad är det som är så jävla roligt med det? Jag vet inte, det lät fel bara. Som att du och jag skulle sitta bredvid varandra. Varför skulle vi göra det? I en varsin kista. Jag fattar inte det. Varför skulle vi göra det? Nej, jag vet inte. Jag har ingen aning. Den här femkampen då? Ja. Har vi kommit på vart vi ska bygga någonstans? Ska vi bygga den här i närheten så det blir lätt att ta sig fram och tillbaka? Så ska vi bygga den vid det andra stället? Eftersom vi ändå lite har... Ja, det är vid andra stället. Det tycker jag. Säga någonting. Du måste ju ta oss en bit här igång. Ja, jag vet. Det skiter vi i. Du har ju ben att springa med. Ja, det har jag faktiskt. Det har jag sett på internet. Vad är det här för någonting? Va? Varför gör du ett innertak? För det kanske blir lite snyggare så. Ja, det tar ju mer plats i alla fall. Nice. Så jävla otrevlig. Är inte otrevlig. Nej, kanske inte. Nej, sympatisk! Du är sympatisk individ. Varför fick vi inte glas i gång? Var det slut på sand eller vad hände? Ja, du skulle fixa sand precis, tror jag. Jag har ju två sandisar här. Ah. Tre. Yay. Amen, nu sitter jag fast här igen. Jo, det var det jag skulle göra. Sand skulle jag fixa. Så. Jag undrar om jag har lagt det här inne i min lilla furnace. Nej, det hade jag faktiskt inte gjort. Det var bedrövligt. Mm-hmm. Ja, jag fixar sand. Vi har ju massvis med sånt här bredvid huset. Ja. Varför har vi inte använt det då? Nej, vet jag faktiskt inte. Man har ingen aning.
Det är så logiskt, alla fattar utom du. Varför låter ni så trötta? Det är för att vi är. Jag är lite trött idag faktiskt. Mm, jag förstår det. Kanske ska berätta lite varför du är så trött, för du är inte här egentligen. Nej, det är för jag ligger och sover egentligen. Ja. Jag är utomlands egentligen. Mm. Det är faktiskt. Så att vi kan säga så här, förhoppningsvis så kommer det upp 2 avsnitt per dag. Mm. Men det beror på hur mycket vi har varit duktiga och spelat in. Ja. För jag är utomlands nu i en och en halv vecka. Mm. Du är i Spanien. Det är jag faktiskt. Mm. Och vi har spelat in som fan. Ja, bara så ni får klippen då. Japp. Tryck tummen upp för att ni får klippen då. Tryck upp tummen. Tryck upp tummen. Kom in och lägg det nu. Inte hos mig, men hos dig. Ja. Fan. Kom tema. Kom tema. Det låter som ett dåligt företag. Kom tema. Biltema typ. Kom tema. Hej och välkommen till Kom tema. Vi ser det begagnade bilar. Och borst. Begagnade rakhyvlar. Mm. Begagnade tandpetare. Nice. Mm, vad gott. Det låter trevligt. Mm, det låter mysigt. Med lite så här köttslamser kvar på tandpetaren. Eller sparris typ. Ja, vi har ett väldigt nära samarbete med en så här steakhouse som ligger vägg i vägg. Vi får deras gamla tandpetare. Yes. Ska vi sälja dem vidare? Mm, låter trevligt. Miljövänligt om inte annat. Så om ni vill ha gamla tandpetare så kan ni alltid höra av er till Kom tema. Mm. Finns det någon stackars företag som heter Kom tema AB och så kommer folk ringa dit. Ursäkta, har ni tandpetare? Gamla tandpetare jag vill ha med fläskfiléslamsor på. Mm, berätta mer. Ska vi se här. Sådär. Yeah. Kanske någonting sånt där. Nej, fy fan, det här blir ju fult. Okej. Okay. Man kan inte ha dem brev. Nej, det kunde man inte. Nej, det blir osymmetriskt. Ätens bananer. Vi får göra så här då. Vi har ingenting här. Okay. Vi ska inte ha någonting här. Alltså. Nej, vi ska inte ha något i kisthuset. Okej. Okay. Men... Ska vi ha bara på sidorna eller ska vi ha framåt här också? Eller ska vi inte ha något där framme så man kan se flygplanet? Ja, det tycker jag. Åh, det lilla flygplanet! You hit me like an airplane. Wrecking ball var det ju. Ja, det är sant. Har ni inte sett hur det går till så... så kan ni se på Yoga Master Fail. Okay. Oj. Men du! Varför hamnar de åt... Ja, de hamnar åt rätt håll, ja. Okej. Okay. Men du! Varför hamnar de åt rätt håll? Men du! Nu hade jag inte kister så det räckte heller. Ska vi flytta in allting nu, eller? Ja, vi kan börja med det. Så jävla bedrövligt att ha allting här ute liggande. Vi skulle ju behöva lite item frames. Små högar. Ja, men då behöver vi läder. Läder igen. Och då kan vi också fixa en enchanting tablet. Det kan vi göra faktiskt. Så att vi har alltså ingen läder här överhuvudtaget. Nej! Nej, det har vi inte. Vi får ta en liten vända bort till... Dadaga. DDG. Jag fattar inte, för vi har inga kor här i närheten heller. Nej, det är väl för att de har hoggat alla. Det har de gjort, ja. Yeah. Dödat alla har de gjort. Mhm. De gillar inte kor. De hatar kor. Ja. De är co-haters. De står och spottar på kor. De är co-haters, så att säga. Roligt! Okej. Okay. Här så kommer man in så här. 1, 2, 3. 4. Ska vi ha kister ovanför dem också? Ja, det måste vi fasken med ha. Ja, annars blir det tajt. Usch! Då måste vi ha mycket mer trä. Ja. Yeah. Är det du som slänger saker utanför här, eller? Ja, det är en stycken inksack. Den lägger vi upp igen. Så. Vi lägger in den där. Okay. Den här fick inte plats där. Du har dumpat massa skit här när jag har varit borta. Ja, jo. Det. Välkommen hem, Whippet. Nu är det massa bajs här i listan. I listan? Ja. Hur menar du då? Ja, men jag har gjort en lista på olika typer av bajs. Det är så logiskt alla fatta utom du. Du har inte en aning. Även så sjunger den där låten. Från början så är det då säkert. Och sen gjorde ju Petter en cover på det. Och sen så gjorde Plura en cover på Petters. Wow, jag trodde det var typ Veronica Maggio eller någonting. Okej. Okay. Är du säker på att det inte är så? Jag är säker på att det inte är så, ja. Okej. Okay. Jag är säker på att det är så som jag säger. Ja.
Du är så osäker. Runt, runt, vi ska bygga runt. Ah, den var rolig den. Jaha. Imorgon är det 1 april då. Det är det kanske. Mm. Vad ska du göra då? Ska jag lura dig att du är i Spanien? Ja, men det är jag visserligen. Nej, det egentligen är du nedsövd. I Nederländerna. Ja, det är som den där filmen där de ligger nedsövd och... Vad fan heter den nu då? Ja, den var bra i alla fall. Skit exempel. Antiklimax! Man kommer inte se fönstret åt sidan här. En annan sak vi behöver... Yes. Är tripwires. Eller vad heter det? Tripwire hooks. Ja. Yeah. För du tog med lite järn, gjorde du inte det? Jo, det ligger i ditt hus. Det gör det, ja. Ja, det gör det. För jag tänkte jag skulle använda den till. Vart är du på väg? Jag håller på lite med att pilla på vägen. Det gör du faktiskt. Du pillar lite på dig själv. Nej, på vägen. Ja, på vägen. Så där, då gör vi tripwire hooks av det här. Då var det en pinne, vad fan var det? Pinne? Nej, man skulle ha snöre också. Skulle man ta? Ja, det hade vi här, ja. Snöre! Skulle ha snöre. Tror man skulle ha pinne. Och snöre. I någon sorts ordning. Som jag aldrig lär... ut till någon annan. Aldrig kommer... Nej, vänta nu. Det här kan inte stämma. Whippy, du är trött! Jag har den. Lägg av! Ja, hur gör man tripwire hook nu då? Jag har aldrig gjort en tripwire hook, tror jag. Nej, det var ingenting. Jag hittade den. Det var trä. Det var trä, ja. Just det. Hur många behöver vi då? Många. 40 kanske? 40 kister? 40 miljarder. Så... Sen var det tripwire hook på... Gud, vad det låter. Är det en zombie eller någonstans, eller? Jag vet inte. Jag har ingen aning, Whippet. Jo, det är. Det låter som en... Det låter som en zombie någonstans. Du är dålig med... Nej, det, kolla här! Kom och kolla... Ah! Hjälp! Vad har du gjort nu? Han försvann. Det var en bebis-zombie som satt fast i rosorna. Okej. Okay. Och så brann han inte på grund av... Ja, där är han ju. Nej, bebisombisar brinner inte. Nej, just det. Det är konstigt. Nej, det är inte så konstigt. Det är för att de är bebisar. De ska inte brinna. Man ska inte bränna bebisar. Nej, det ska man förvisso inte. Då åker man i finkan. Ja, fast en zombiebebis kan man väl få bränna? Ja, det kan man faktiskt göra faktiskt. Och det där var ju en zombiebebis. Ja. Undrar vad han blir när han blir stor. En vuxen zombie. Ja. Tror jag. Det tror jag han blir. Det tror inte jag. Nej, det tror inte jag. Jag tror att han kommer vara zombie för alltid faktiskt, bebis. Ja, för de växer inte. Nej. Jag ska 4 tripwire hooks till. Fan vad jag är bra. Okej. Okay. Det är du, ja. Ja, det är jag. Jag hade det. Ja, oh, nice. Jag behöver mer trä. Har vi trä? Mer trä. Sitter och spyr nu också. Jag behöver mer trä. Trä! Woo! Jag behöver mer trä! Trä! Tagga till nu, Whippet. Tagga till! Jag behöver mera trä. Så. Du hugger ner. Vad fan sa jag? Att du behöver mer trä. Ja, men hur många behövde jag av? Ja, det har vi inte diskuterat. Trippa i hooks alltså. 40 sa du. 4 sa jag. Okej, okay, jag tyckte du sa 40. Men... Det tyckte du, ja. Ja, det tyckte jag. Det var fel. Okej. Okay. Flytta dig. Oh, nej. Men hur långt bort ska du göra den här vägen? Vad ska vi ha där bort egentligen? Ja, den kommer väl gå till DDG sen, tänkte jag. Det kommer den göra. Koppla ihop våra världar. Nu kommer jag börja flytta lite material här. Det går bra. Det går bra. Mm. Kompis, det går bra nu. Jag tänker inte hindra dig från att flytta material. Nej, det hade blivit dålig stämning då. Mm. Då hade jag blivit arg. Du är alltid arg. Nej, nej, det är faktiskt det är du faktiskt inte. Som mest är jag glad. Oftast i alla fall. Varför har vi så sjukt mycket melon där? Därför de byggde en melon tratt förut. Ja, okej. Det gjorde de. Vad är det här? Coarse dirt. Nice. Där lägger vi längst ner. Åh, nice.
Nice gummibajs. Nej. Vadå? Det finns väl ingen gummibajs heller? Nej, inte i Minecraft. Dirt. Och så kör vi cobblestone. Så ska vi köra, vi kan köra vanlig stone i den för att så mycket lär vi aldrig hitta. Mm. Där. Fan, börjar jag komma in i det nu? Flytta material, det är min nya grej. Ja. Vi kan starta byggfirma. Wow, du fick en achievement, fick en. Grattis. Ja, tack. Jag tog ut järn och ugn. Dålig. Nej, järn. Du menar... Nej, jag tog ut järn och ugn. Det gjorde jag. Ja, det gjorde jag. Underbart. Whippet, vet du vad du är? Nej. Du är underbar, för underbart är kort. Ja, jag är ganska underbar faktiskt. Tackar som... Tackar som tycker till. Tackar som tycker till. Okay. Tackar som tycker till. Det låter som får tackar som... Nej, Whippet, nu säger vi hej då, tycker jag. Nej. Uh-huh. Varför det? Nej, därför jag är trött. Ja, det är du faktiskt. Ja. Så ska vi köra lite till här. Jag håller på att flytta massa saker. Okej. Okej. Okay. <Okay. laughs> Jag behöver sova, Whippet. Nej, det behöver dag inte jag. Ute. Jo, jag behöver sova. Jag tar och flyttar sakerna från mitt hus här nu också. Så, samtidigt. Ja. Jag har tömt mina kistor där. Oj, vad melon och skit. Här har vi massa järn också. Wow. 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 Vi behöver, om vi inte får tag på sån här, vad heter det, item frame, så behöver vi åtminstone... Skyltar. Skyltar. Vi behöver skylta upp lite här. Ja. Vi bygger runt och vi hoppar ner. Så. Då har vi gravel, stone bricks, dirt och stone. Då ska vi ha trä här i lådan. Då tar vi birchisar först. Birchisar där. Ska vi ha träsäplingarna i samma låda som trät, eller ska vi... Egentligen skulle vi kunna ha en säplinglåda liksom. Nej. Nej. Blir inte det väldigt... Vi har ju inte så många säplingar. Ja, vi kanske får massa säplingar. Ja, det tror du, ja. Nej, vi kör säplingarna i samma låda som... Det tycker jag. Jag tar ett eget initiativ där. Hör du vad jag säger? Jag tar ett eget initiativ där. Ja, men du skiter väl oftast i vad jag säger ändå. Jajamän. Jajamän. Nu är otrevlig du väl. Är jag otrevlig? Ja, det är du faktiskt. På vilket sätt då? Nej. Det är säkert många sätt som man kan vara otrevlig på. Han trevligheten själv. Mm. Hade det funnits ett Nobelpris i trevlighet så hade jag fått det. Mm, det är 8 miljoner, eller? 8 miljoner? Vad ska man där till? Eller? Man får det Nobelpriset. Ja, okej. Okay. Är det inte 1 miljon? Eller är det 8 miljoner? År 2012 så tror jag han fick 8 miljoner. Okej. Okay. Ja, just det. Det är ju ränta och skit som bygger upp det där. Ja. Ja, inte bara det, utan han har ju faktiskt... Han? Nej, men Alfred Nobel. Ja, han är ju död. Så ja, fast alla pengar som drar in på dynamit, som görs av krut, alltså dynamit, inte krut men dynamit. Han har ju fortfarande en del av det liksom. Fast det patentet lär väl ha gått ut ganska hårt? Nej, det går ju för fan inte ut patent. Jo, det gör de. Nej, du går ut. Ja. På datum. Ja, du, ditt bäst före datum är passerat sedan länge, Whippet. Det är du, ja. Moget hör du. Ja. Men du? Ja. Nu är det dags att säga hej då. Mm, så jag rullar. Jag rullar på yogabollar. Du rullar för att du är tjockis. Jag rullar på yogabollar. Oh, oh, oh. Ja du, säg hej då då. Glöm inte att trycka tummen upp om ni gillar avsnittet. Skriv gärna en liten kommentar. Ni behöver inte skriva Whippet, det är för liten kommentar. Nej, men du... Snäll nu, okej. Okay. Var lite snäll nu, du ska avsluta. Ja, och sen så får ni jättegärna prenumerera om ni inte redan gör det då, förstås. De får prenumerera ändå. Ja, det får de göra. Det är inte så att de måste avsluta sin prenumeration. Nej, det är sant. Fortsätt att prenumerera och... Det känns ju konstigt. Ja, det känns lite konstigt. Så får vi tacka så mycket för att ni har tittat. Och tack så mycket Whippet för att du var med. Ja, tack så mycket. Direkt inspelat från Spanien. Mm.
Så, nu kan du gå tillbaka till poolen. Jo, det ska jag göra. Jag ska ta med en pina colada. Kanske en liten öl. Mm. Klockan är ändå 6 på morgonen, så att jag menar. Åh, oh, det var en tidig morgon, men det var det värt. Hej då!